Tangentens lutning. En tangent, den visar momentanhastigheten, det vill säga hur hastigheten är i ett visst ögonblick. Den talar alltså om hur en kurva, om vi har gjort en hastighetskurva, hur den lutar i en viss punkt. Här har vi en temperaturkurva som går över tid och den beskriver utomhustemperaturen, hur den förändras under en dag i juli. Vill man ta reda på hur temperaturen förändras under ett visst klockslag så behöver man titta på den momentana förändringen just då. Ska man ha en medeltemperaturförändring, då ritar man ju en sekant och tar två punkter. Men nu ska vi alltså ha hur temperaturen förändras i ett visst klockslag. Till exempel, rita en tangent till kurvan som följer kurvans lutning då klockan är 12 och ta reda på dess riktningskoefficient. Vi går in här klockan 12, vandrar uppåt till kurvan där och så tittar vi på en liten bit av linjen där. Och så gör vi en linje som är parallell med just den här lilla biten som är runt 12:an. Så. Den här är lätt förskjuten åt det hållet, men det gör inte så mycket eftersom de är parallella och vi bara ska titta på lutningen. Vi ska inte använda den för att läsa om något speciellt. Och lutningen är då förändringen i x-led och förändringen i y-led behöver vi. Så här ser vi, jag väljer två stycken klockslag och här har vi klockan 6 på morgonen till klockan 12 och då ser vi att förändringen är 6 timmar. I x-led och i y-led så ser vi hur mycket har den här temperaturen nu förändras på de här 6 timmarna. Och den har gått från 2,5 till 14 grader, så det innebär att det är en förändring på 11,5 grader på 6 timmar. När vi räknar ut lutningen så tar vi förändringen i y-led delat med förändringen i x-led, så det blir 11,5 delat med 6, som är ungefär 1,92 eller ungefär 2 grader. Så vårt svar är då att förändringshastigheten klockan 12 är ungefär 2 grader per timme. Nu ska vi titta på från sekant till tangent. Här har vi en kurva. Det är f av x är lika med x upphöjt till 2. Det vi ska titta lite närmare på är hur man beräknar vad som händer med k-värdet när en viss punkt, kallar den här punkten B, den röda punkten, närmar sig en punkt A som är den blåa punkten. Och A är då fast, den ligger med koordinaterna 2,4 i den här funktionen f av x är lika med x upphöjt till 2. Det vi vet är att k-värdet är förändringen i y-led delat med förändringen i x-led. Och den här formen har vi ju då på vårt formelblad. Vi kan inte beräkna förändringen om b är lika med a. För att om den här punkten nu är precis uppe på den så får vi k är lika med 2 i kvadrat minus 4 delat med 2 minus 2. Och det innebär ju att vi får en nolla i nämnaren. Och det funkar inget bra alls. För med en division är inte definierad om nämnaren är 0. Men hur är det då om vi väljer att låta b vara väldigt nära a men inte på samma plats? Det vi gör är att vi testar olika värden. Vi låter b vara 2,1. X-värdet. Och sen har vi ju y-värdet x i kvadrat. Så det blir 2,1 i kvadrat. Så det innebär att vi då får punkten 2,1 som x-värde och 4,41 som y-värde. Och så räknar vi ut, stoppar in de värdena och våran a-punkt för att beräkna k-värdet och ser då att vi får ett värde som är 4,1. Här går jag ifrån min princip lite att aldrig ha två lika med tecken efter varandra, så bortse från det. Sen gör vi en test nummer 2. Då låter vi b vara ännu närmare
A-punkten. Så istället för 2,1 har vi 2,01. Och så blir det y-värdet 2,01 i kvadrat. Och så räknar vi ut det. Stoppar in det i våran formel för k. Och vi finner då att k är lika med 4,01. Så här ser det ut som om lutningen närmar sig 4. Vill man vara helt säker så kan man ta ytterligare ett värde som är ännu närmare. Men vi stannar i det här läget och tar det som att k-värdet närmar sig 4. Det du nu har räknat ut är funktionens derivata. Och det skrivs som f' av x, där det här lilla primmet, den här lilla strecket där uppe, talar om att det är derivatan. Vi ska algebraiskt beräkna en sekans riktningskoefficient när den närmar sig att bli en tangent. Här har vi en funktion och vi ska beräkna ändringskvoten. Där har vi f av x är lika med x i kvadrat. Vi har en punkt, 1,1. Vi har 1 där på x-axeln och vi har 1 på y-axeln. Varje ruta är värd 1, det ser vi här, för vi har 0 där. Och 5 rutor bort har vi en 5 och likadant på y-axeln. Vi har k-värdet. Är förändringen i y-led delat med förändringen i x-led. Så här har jag ställt upp. Jag skriver linjen och minustecknarna. Och sen så ska vi se y2. Det här är min punkt nummer 2. Då går jag in. Och vi säger att det här avståndet i nuläget är 1 plus h, för vi kommer att låta den här punkten närma sig. Så vi tar f av 1 plus h. Och sen tar vi f1. Funktionens värde när x är lika med 1. Här nere skulle vi ha x2 minus x1. Så då går vi och ser. x2 är ju då 1 plus h, om det här avståndet mellan punkterna är h. Och f1, eller den första punkten, då har vi x är lika med 1. Så det har vi också skrivit in här. Det här kan vi ju inte använda oss av direkt för att räkna ut. För det här är ju en funktionsvärde om x är det här. Så vi får skriva om lite. Vi har funktionen x i kvadrat och vi vet att x är 1 plus h. Så då får vi 1 plus h i kvadrat här. Där har vi x lika med 1. Funktionens värde är x i kvadrat. Så då får vi 1 i kvadrat här. X-värdena har vi ju precis här nere. Så då har vi 1 plus h och vi har 1. Så de är ju klara. Vi förenklar. Vi har 1 plus h i kvadrat. Det kan vi skriva om som 1 i kvadrat plus 2 gånger 1 gånger h. Men jag har valt bort att skriva 1 här. För det blir samma sak. Och så plus h i kvadrat minus. Och så har vi 1 i kvadrat. Och 1 plus h minus 1. Där kan vi ta bort 1, så vi får bara h kvar. Här kan vi också ta bort dem. För 1 i kvadrat minus 1 i kvadrat tar ut varann. Och då får vi 2 gånger h plus h i kvadrat delat med h. Den här kan vi faktorisera. Jag ska förklara den alldeles snart. Det vill säga båda termerna innehåller ett h. Så det kan vi sätta utanför. Och då får vi 2 plus h kvar. Och så har vi delat med h. De h:na tar ut varann. Och vad händer nu om det här avståndet närmar sig 0? Det blir inte riktigt 0, men nästan. Men det här betyder alltså att avståndet h närmar sig 0. Så vad händer om den här blir nästan 0? Alltså den blir 0,000001. Och då ser vi att då får vi bara 2:an kvar. Så i det här fallet så är alltså lutningen hos den här kurvan i den här punkten lika med 2.